Det är din favorit. Absolut. Med choklad. Ja. Är det publikens favorit nu också? Men du, det var bara 12 år när du skulle igenom din låt. Hur gammal är du nu? Nu... Jag är 13. Du är 13 år gammal. Har ditt liv förändrats sedan dess? På många olika sätt. Alltså inte bara... Alltså jag som person har inte ändrats på något sätt. Men alltså vi har... Jag går inte så hemskt mycket till exempel ute eller ut och shoppa eller sånt här. Vilka jag inte gjorde förr heller. Men så när jag inte hemskt mycket. Jag har jättemycket liksom, fans till exempel utanför vårt hus. Vilka inte stör mig. Det stör min familj men inte mig. Absolut inte mig. Och ja, på många olika sätt. Men vad händer om du skulle gå på stan för att shoppa? No, alltså, inte händer på riktigt på det sättet någonting speciellt i Finland utan att det kommer någon på det såklart liksom, någon tar bild med mig och sen är det många som också följer efter mig, filmar och tar en bild. Men är det jobbigt om de följer efter dig? Vill du hela att det ska komma fram? Ja, det skulle ju vara roligare, att inte behöver de vara nervösa för att komma fram. Och ibland brukar jag faktiskt gå till dem så att vill inte ta bild. Så där man märker att de följer efter och sådär. Mm. Nu tycker jag att vi ska lära känna dig lite bättre här. Så jag har 5 snabba frågor. Är du redo? Yes. Ja. Vad får du att skratta? Alla de här dumma serierna, alltså The Simpsons och Family Guy och det här, då får jag skratta. Mm. Vad får du att gråta? Skolan. Det är ett speciellt ämne i skolan som du verkligen säger. Matematik. Matematik. Du, jag också. Bra. Nej men alltså det är inte min grej. Alltså jag är inte så bra på att sitta still och så här och fokusera. Det är min... Men det som är bra i skolan är ju bland också maten. Så vad är din favoritmat? Min favoritmat kanske italiensk. Det är gott. Och är den äckligaste maten då? Allting som innehåller stora lök, stora liksom, om det är stora så här lökbitar. Ja. Och sen så jag äter inte smör. Smör? Ja, det är lite mycket kakor. Nej, alltså jag äter inte liksom, jag sätter inte direkt från den där. Ja, okej. Den brödet. Du, det är inte bara jag som har frågor, utan jag fick frågor från dig där hemma, så tack så jättemycket för dem. Okej? När var första gången du kysste en person? Jag tar min mamma. Ja. Godnatt. Godnatt, okej. Godnatt. Vad är det pinsammaste som har hänt dig? Astrid som är 11 år från Jokkmokk som frågar. Ja, alltså det är en supersvår fråga för jag har aldrig något svar. Att jag är pinsam varje dag. Men jag har ändå aldrig något svar på det. Så det är mitt svar. Det kanske inte har hänt än. Vad sa du? Det kanske inte har hänt något pinsamt än. Riktigt pinsamt. Alltså det händer lite, något smått pinsamt varje dag. Och ibland lite mer pinsamt. Och Tilla 7 år från Karlshamn undrar, vem är din största idol? Justin Timberlake. Justin Timberlake. Alltså han har haft en superbra karriär. Han har inte gjort något fel på sin karriär. Han har varit jätte sådär. Han är också sådär trevlig mot alla sina fans och han gör... Nej men nej. Du, vad är det som händer här? Det här är superfarliga frågan. Ta en kaka, lugna ner nerverna. Jag fortsätter på det. Den här frågan måste man faktiskt svara på. Okej. Ska vi se här. Har du en flickvän? Om inte du har det, vill du ha en flickvän? Jenny från Oslo. Oslo? Från Oslo. Har du en flickvän? Nej. Nej. Och Vill du ha en? ja. Ja. Vad tycker du om det?